Välkomna till ett samtal i en serie av möten med gotländska författare som vi har, som vi spelar in och som man kan se när helst man vill. Jag heter Katarina Pettersson och arbetar på Almedalsbiblioteket i Visby. Och det här samtalet ska jag ha med Eva Sjöstrand. Och Eva är känd för många, men hon har skrivit många böcker, hon är författare, säkert över 30 har vi på biblioteket. Hon är också journalist och arbetar på Sveriges Radio och har ett program som heter Lördagsmorgon som man kan lyssna på där. Välkommen! Vi ska mest prata om en bok som heter Kvinnfolk vid Petes. Och det är därför vi är vid Petesgården i Haplingbo. Och jag låter Eva läsa en bit innan vi börjar prata. Islänningar kallar henne Fylgja. Hon kommer till mig i Sedes Erland som morgonen efter att hon har fått ut sina ungar landar på tvättlinan in till mig och kvittrar och berättar. Ja, säger jag leende. Jag såg så underbart. Våra blickar möts och vi gläds tillsammans. Nästa dag så skymtar Fylgjan vid steinvasten. Grannbonden har röjt fram den gamla tunen. Vid muren milt skimrande nunneört. Läste jag inte att den tog munkarna med hit till ön? Men vänta, munkarna? Det må väl ändå ha varit nunnorna? Fast de, likt annat kvinnfolk som gått före, är hänvisade till tystnaden, till skuggorna. Närmast oförmärkt har de försvunnit ur tiden, men inte ur mitt sinne. Låt mig leta. Leta spår av kvinnfolk mellan jord och himmel. Var? Jo, där ön är vackrast. Vid Petes i Hablingbo. Vägen dit är lång, rak som en sticknål. Sakta, sakta sluttar landet för att alldeles försvinna bakom steinvasten vid gården. Omärkligt blir marken hav och lika omärkligt, här börjar himlen. Jag minns Gunnar Ekelöfs ord. Människan växer mot framtiden på mark, belamrad av ruiner från det förgångna. Här är ruinerna och marken. Vad skrev han mer? Jag tumma inte fjärilstoftet av dina klaraste minnen. Det är sant. Men när minnena inte är mina så är fjärilstoft allt jag har att lita till. Ja, då är vi här, Eva, där ön är som vackrast. Ja. Mm. Hur kommer det sig att, kanske inte varför du tycker det, det kan man förstå, men hur hittar du de här ödena och den här platsen och de här människorna som du väcker till liv nu när du skriver om dem? Jag har letat på väldigt många olika ställen och jag har letat vad gäller Petes i väldigt många år. För att jag har tyckt och tycker att det här är bland det vackraste som finns. Och sen har vi ju en sån förmån att Ada Block köpte det här, vårdade det tillsammans med Maja Götberg och sen donerade till Fornvännerna. Så att det är ju ett museum, det är ett ställe dit man kan få komma och titta. Mm. Och sen är det en sak som jag har hittat när jag har läst, och det är att jag har hittat glädje här. Ja, vi kommer till det. Vi kommer till mycket glädje tror jag i det här. Det är många kvinnor, nu nämnde du en, Ada Block, och vi ska inte prata så mycket om henne, men det är hon som gör det möjligt att man får tillgång till den här. Hon var ju en märkvärdig kvinna också. Mm. Kan du säga något bara kort om hon henne? Var Gotlands första kvinnliga apotekare. Mm. Och hon var den som svarade för medicinalväxlingssamlingen i Sverige under kriget. Och sen så var hon väldigt intresserad av två saker, och det var historia och rosor. Mm. Så hon hade mycket rosor här, och så samlade hon föremål som tidigare hade funnits vid Petes. Mm. Och så gjorde hon i ordning detta som ett sommarviste, men också sen efter henne som ett museum. Som Maja Götberg, hennes hushållerska, vårdade under sin tid. Och nu är det ju då museet som driver det, äger det. Och det hjälper ju ofta till med de här föremålen när man ska väcka någon
till liv eller några dokument då som du har hittat kanske. Jag tänkte vi skulle börja prata om en kvinna som du börjar med här som heter Brita Maria. Mm. Och då är vi i början på 1800-talet då hon bor på den här gården. Mm. Och hur var hennes liv? Alltså hon är född här. Mm. Och hon blir äldst i en syskonskara om 4 när hennes äldre bror dör som liten. Och sen får hon en bror till och han dör som ung. Så då står föräldrarna här med 2 döttrar och en gård. Och vem ska ta över? Och då hittar de en lösning i en annan gård där det finns 2 söner som är giftasvuxna. Och så gör de ett syskonbyte. Så att Brita Maria, hon gifter sig hemma med den här Lars Hägg. Och hennes syster gifter sig på deras gård istället. Mm. Och det tror jag lägger grund för glädje. Ja. Men jag hade hört talas om det här förut, eller tror du att det var någonting som förekom vid fler tillfällen? Ja. Syskon, för du kallar det syskonbyte. Ja. Det verkar ju så smidigt och just för henne blir det ju väldigt, hon behöver inte flytta härifrån. Nej. Och tänk dig att vara född här och behöva flytta härifrån. Ja. Så vackert. Skiljas från allt. Skiljas från allt, från stranden, från marken, från alla ställen, från sina russ, från sina lamm, från sina föräldrar, hela sin omgivning. Och ja, jag tror att det var mycket glädje i det. Mm. Men något annat som du skriver om också är ju husfliten. Men man får inte, ej fåfäng gå, skriver du. Vad är det? Det är också en del av kvinnolivet. Ja, alltså husflit, det var deras ord för hemslöjd. Och det heter det ännu i Norge, tror jag. Heter hemslöjd, husflit. Och kvinnorna, de stickade. Var de gick och stod så stickade de. Om de så gick ute på vägarna och vallade korna så hade de en stickning i handen. Och att gå utan en stickning och gå sysslolös med händerna, det hette att fåfäng gå. Det ville ju ingen göra. Det fick man inte. Nej. Då kommer man in på det andra kapitlet som är skam då, som är då varför man undvek att göra de här dåliga sakerna, för att det var mycket skam och mycket förhållningsorder har ju funnits väldigt länge. Mm. Och jag tror också att det där bottnar i någonting som Berit Larsson, som var distriktssköterska på Sudret, som är med lite kloka syster Berit, som hon blottlade för mig på ett sätt som jag inte hade förstått. Och det är det där att den generationen, den äldre generationen, de prövar sig mot den som har gått före. Mm. Och de mäter dem, allt vad de gör, så gör de det för föräldrarna och föräldragenerationen och farföräldrar och morföräldrar. Men de är ju döda. Mm. Och så försöker de prata med dem och de får ju inga svar och då vänder de det inåt i sig själva. Och jag tror att om man sätter sig och tänker efter så tror jag att det är många som agerar så fortfarande utan att tänka på det. Mm. Fast vi tänker inte att vi gör det, men det, man får rannsaka sig. Men jag tänker på det här livet ändå som, för det skulle ju kunna ha varit väldigt tungt och sorgligt, men det är ett liv i glädje och sen kommer ju en stort bröllop, är det ett barn där som gifter sig? Mm, en dotter som gifter sig. Mm. Och det är ju inte bara glädje, de mister barn, och en strandsocken. Man mister människor i fisket och så, det var ju något man fick räkna med. Mm. Och det är naturligtvis hårt och det är nödår och det är brist på allt möjligt, men ändå. Alltså det ter sig fullständigt obegripligt om man tittar på gamla tider och tänker att de inte hade något att vara glada för och att de inte älskade varandra. Mm. Hur skulle vi annars ha kommit till? Ja. Men det tar vi fasta på det väldigt mycket i boken, för att det här sinnliga som ju människor måste ha kunnat njuta av på alla sätt. Som dofterna och synerna och maten. Det var kanske inte bara sill och potatis utan det var ibland annat. Sen går ju tiden och sen så kommer ett par generationer senare, då är det någonting som du beskriver som är det här räkningskalaset. Mm. Kan du berätta om det? Ja, det var ett dokument som jag hittade och då är det alltså en kvinna här som har varit på ett räkningskalas vid Petes och som bor här i närheten.
Och av en händelse, så när jag var här och berättade inför att jag skulle skriva den här boken, så träffade jag hennes syskonbarn, eller möjligtvis syskonbarnbarn, som lever idag. Och som berättade för mig att det var hon som hade skrivit det här, och hon heter Wendla. Och då var det så att på själva Petersgården bodde 35 personer. Alltså husfolk och gårdsfolk och så. Men de hade ändå hjälp av väldigt många som bodde här längs kusten. Och då fanns det en by här borta som är helt utraderad idag. Mm. Som heter Getarebyn. Och där bodde getarna som vaktade andras jord och jord. Du får sätta ett H för ett av orden. Jord och jord. Ja, och de var inte så mycket att de var tjänstefolk, utan de var mer hantverkare. Men de hjälpte ju till vid olika sysslor när det var slotter och så. Mm. Och då skulle det, en gång om året skulle det avgöras vad de skulle få betalt. Och detta räkningskalas ser de fram emot oerhört mycket. Mm. För det är ju en höjdare afton för dem. Och de kommer hit, de går in Bästvägen, där brinner en brasa. Ursäkta, måste du ta Bästvägen, den huvudingången, den går man inte alls in i vanliga fall. Nej. Vi är på Gotland. Nej, vi är på Gotland. Man går in Köksvägen, men just när det är stiligt och högtidligt, då går man in Bästvägen. På norra Gotland, stenindustrin, om en arbetare gick in Bästvägen, då fick pigan skura trappan efteråt. Mm. Ja. Mm. Det har jag också skrivit om. Ja. Ja. Men då det är när det inte är så mycket annat att göra på året, så det är kanske ungefär vid den här tiden som vi är nu i november. Mm. Och då uppskattar man kanske ännu mer det här generösa. Det bjuds mycket. Det bjuds. Kvällen till ära gick de Bästvägen och möttes av en väldigt god brasa i öppna spisen. Ung som gammal gick runt och hälsade artigt och slog i hand. Mor Kajsen kom från köket, bjöd till ett dignande bord, kaffekopp, småkakor, dricke i stop och silverbägare, skatter av ett slag småfolk aldrig ens drömt om att äga, och allt kändes högtidligt men glatt. Det pratades, glammades, berättades historier. Värst var Fågelgren i Getarstaden, för han hade varit i sjöss och han hade varit med om Mike. Fast Amerika, det visste han bestämt, det var då aldrig ett dugg. Tysar, de var där som här. Ja, det ser man. Men det verkar ju varit roligt för alla som var med, helt enkelt. Mm. Och jag tänker på den här, men då, det var festligheterna, och så fick man komma in då till husbon och få sin betalning. Mm. Och du tänker mycket på det här med språket och ordets betydelse, också det här med vad som ligger i ett ord. Och då är det ett ord som jag har fastnat för här som heter orkor. Ja. Mm. Ja. Ska jag inte försöka säga mycket? Nu är vi inne på gutamål, och gutamålet är inte mitt språk. Nej. Men jag tycker det är helt underbart. Ja, och det innehåller så mycket, de här orden. Det är precis som att de koncentrerar betydelsen. Och orko, det är då... Det har med arbetet att göra. Det har med arbetet att göra. Och det är dels ett mått på vad man själv orkar en dag. Men det är också ord för själva sysslan. Så kvinnfolkets orkor var ju annorlunda än männens orkor. Mm. Och sen så var det ju också mätt i vad man orkade under en dag. Idag så använder vi ju inte ordet orko på det sättet, men däremot så ett annat ord som finns i vårt språk som man kan jämföra med, det är hästkrafter. Det använder vi ju idag. Mm. Det är ju en bild också på något sätt. Men hur många av oss vet vad en hästkraft är värd i styrka? Nej. Det vet inte jag längre. Nej. Det verkar ju vara ett ganska behändigt ord, skulle man kunna faktiskt använda, för vi har ju alla olika orkor då. Mm. Men då är det också det här, tänker jag, med män och kvinnors sysslor som du varit inne lite på nu. Det var ju väldigt uppdelat, men man kunde gå över gränserna ibland. Kanske i alla fall kvinnorna fick göra det. Ja, kvinnorna var tvungna. Mm. Så att det var betydligt vanligare att kvinnor gjorde manliga orkor än tvärtom. Men sen fanns det ju saker som var helt bestämt liksom. Det var kvinnfolket som mjölkade. Det gjorde ju inte karlar. Nej.
inte förrän de hittade på maskiner. Då ja. Då passade. Mm. Ja. Men, och sen var det också så att det var männen som var ute och fiskade. Det fanns ju några kvinnliga fiskare, men de känner man i regel till, åtminstone under 1800-talet. Mm. Men då var det kvinnfolkens uppgift att komma ner till stranden och bajna av, alltså att rensa näten och sen ta hand om dem. Och dessförinnan hade de ju spunnit garnet och sytt i ordning näten och så. Så att det fanns uppdelat sysslor också där. Mm. För det är ju också, det gäller ju också allting som görs, självhushåll för hand, och kläder och redskap. Man känner dess värde, pratar du mycket om, för att vägen till den färdiga saken då, eller kläderdräkten, har man liksom i kroppen, den har man varit med om i alla delar. Mm. Man vet vad det är värt, ja. Mm. Ta bara och odla lin. Mm. Jag förstår faktiskt inte vem som kom på det. Mm. Hur man kunde, och alla dessa moment innan det blir det här garnet, och sen ska du veva och sen ska du sy av det. Och, ja. Ja. Men det är mycket med det här räkningskalaset, men till slut så är det, går det mot sitt slut ändå. Ja, fader Lars, han satt i kammaren och kallade in hushåll efter hushåll, gjorde upp. Och vad affärerna avklarades så bjöds på sup och småkaka. Och sen fortsatte gemytet in på småtimmarna. Där fick var mat som gick god mat, så att er kan aldrig tro. I sena timmen var alla mätta, nöjda och belåtna. Var gar i kring och tackar och hälsar och adjö. Ja, och så gar var heim i vinternati. Var och en till sitt på de vägar och stegar som var har gått steg på. Ser du dem? Trampa iväg längs stranden. Ja. Vi kan väl gå och kika om vi ser dem nere vid havet, tänker jag. Det gör vi. Ja, det gör vi. Ser du dem trampa iväg längs stranden? Hör skratten, pratet, sångerna försvinna långt med dem. Så många ljud i deras värld har tystnat. Kardornas trummande, brasans knaster, sångerna de sjöng och alla lekar. Hur gamla deras sånger var kan ingen veta. Men om mor och farföräldrar sjöng för sina barnbarn, så var det bara 10 sådana steg till järnåldern. 10 steg. Jag hejdar mig, drar efter andan. Befarar tyvärr att många sådana kedjor här är brutna nu. Också alfågelns sång hörs allt mer sällan här i viken. Ingen förstår ändå dess budskap om hur vintervädret blir. Tystnat har sångerna som sjöngs från stranden, som nådde långt och ledde männen rätt. Tystnat har nödrop från fiskare i storm, drängts, och tystnat hördes må hända inte heller då. Östersjön har lagt sig, kvällens doft är ljum. Vägen bär till strand och sommaräng. Mina tankar vandrar genom tid och rum. Bläckor sjunger högt och långt i kvällningen. Vipans sång har klingat här i 1000 år. Marken, gräset minns vart fotsteg än. Natten ensam hörde fiskar hustruns gråt. Vinden sjunger hennes ord, kom hem igen. Hem var klinten ytterst i havet för den som levde av vad strand och åker gav. Tiden kom och råd med den i livet nära himmelen. Här börjar den där stranden närmast omärkt övergår i hav. Här får tanken vingar att segla och längta. Morgondagen vet vi inget av. Allt vi har är stunden nu i livet nära himmelen. Här börjar den där stranden närmast omärkt övergår i hav.